Det här kommer att leda till att vi kommer att bli proffs på personcentrerad omvårdnad. Där vi fokuserar på den boende, vi fokuserar på anhöriga, på kommunikation och på teamarbete. All personal är med, från vaktmästare till chef. Det är inte så lätt att bemöta den här typen av sjukdom. Så att det är bra att alla får samma kunskap. Det underlättar för mig och brukarna när jag kommer in i deras lägenheter och ska fixa olika saker, hur jag ska prata med dem. Med en Silvia-certifiering också så måste vi ha något att leva upp till. Så att vi kommer att bli bra, bättre än vad vi är idag.